I bet you got away, didn't you, babe? You just turned your back on the crowd. You got away, I never once heard you say, I need you, I don't need you, I need you, I don't need you. And all of that jiving around. Yes. Muchas gracias. Merci. Danke schön. Gracias. Tack. Vielen Dank. Nu är vi i Galtzarabord. Här uppfanns bettskenan. Många, många, långa år. Ja. Det är det de har levt på sedan dess. Bettskenefabriken. Ja. Det är många som har jobbat där. Astrid Lindgren jobbade där ett tag. Hon jobbade där väldigt kort. Hon var ju skidlärare sen och tjaren av Iran. Ja, precis. Men så hamnade hon i Småland på något sätt. Då. Ja, hon sålde ju så här köttätande växter till, ja. till... Och det var ju en nyhet då, så det där gjorde hon ju enorma pengar på. Alla, varenda kott, det gick liksom mot. Det var ju så hon fick råd att skriva. Så hon tog ett år off och köpte ett torn bara. Där hon sa, nu låser jag in mig här, ska skriva barnböcker som ska göra över världen. Hon ringde alltid till mig och undrade hur det var. Ja, visst. Och hon och Saddam Hussein var ju så här ända till slutet. Hon var lite ledsen, Saddam, när hon dog. Ja. Det var då det började gå snett för honom. Ja, det var det. Här är ju inte ett så bra läge att bo, skulle jag säga. Nej. Helvete var ju så. Det kan vara ett av de sämre lägena man har sett i hela sitt liv. Du, de här blåa plastpåsarna, är det kräkspåsar? Jag vet inte vad det är. Vet du hur man gör sån här flamenco-handklappning? Jo, men det där är ju basic stuff. Jag kan visa dig sen hur man gör en lite mer avancerad.